1205 i matte 1 B, 1206 i matte 1 A gul och 1207 i matte 1 A röd. När Lotta var på vintersemester i fjällen noterade hon temperaturen några gånger under ett dygn. Som ni ser här, bilden på den som finns i er bok. Klockan 7 är negativ 6, klockan 12 blev det 2. Klockan 18 är negativ 3 och 22 är negativ 10. Frågorna är, som vi ska notera här nu, är det A. Vad säger den? Stegtemperatur, hur många gånger grader stegtemperaturen under förmiddagen? Så vi tittar på förmiddagen här, så har vi, om man tittar på, så här är negativ, så här är 0, så säger vi att det här är negativ 6. Och någonstans här är positiv 2. Så från negativ 6, hur många steg är det? Det blir det 8 grader steg den. Sjönk temperaturen under förmiddagen. Eftermiddagen, alltså från 12 till 18. Vi tittar. Så har vi 0 fortfarande där. Och här är 2. Och sen blev det negativ 3. Så har vi sjönk den från 2 till 3. Det är 5 grader. C. Sjönk temperatur under kvällen. Så det här är från 22 till. Från 18 till 22 menade jag. Så har vi 0. Och har vi negativ 3 där. Och sjönk till 10. Till negativ 10. Så hur många steg är det? Så har vi 7 grader. Nej, 13 grader. Nej, 7 grader är det. Inte 13. Förlåt. Det är 7 grader. Tänkte att det skulle vara. Nej, jag vet inte vad jag tänker när jag sa 13. Men det skulle vara 7. Så. 7 steg till 10 i alla fall, om det här är 10. Så det måste vara 7 steg.